Ja, alltså välkommen till mig. Det här är min hall. Jag är inte den enda som bor här. Jag bor två andra också. De flyttade in igår och jag ska flytta ut. Så här ser det ut som en rövarkula. Och vi har så där fornlämningar från min förra campus här fortfarande, som den här. Det här är en plastkräfta från Lovisa. Jag hatar den för den sitter alltid här. Och jag sådär, här har hängt en sån här kiasma. Visst, där märker vi att bevisa att vi går också på museum. Det här är inte heller inrätt. För att vi har liksom bara kastat in grejer vi inte behöver. Det är bacon, ägg, sån här äcklig sån här ostig plast, sån här fyrkantig. Och typ sallad, gurka, tomat och hamburgare, dressing och majonnäs. Jättegod! Jag är jättestolt, här är min senapssamling. Jag hade 7 med ett upp alla nu. Och här är min, vad heter det nu, jellyhylla. Jag samlar på burkar. Jag tycker om att äta saker i små burkar, det är jätteroligt. Och det här jag är jättestolt, jag fick i födelsedagspresent så fick jag ett sånt här idolkort med Magnus Carlsson som var i Alcazar. Sen kan hon gå hem och titta på Rederiet istället. Det bästa med det här är att vi har golvvärme. Så att om det någon gång är jättekallt så kan man ligga på det här golvet istället. Man kan ligga här, men jag brukar aldrig ligga här. Aldrig gjort det. Det här är en av mina kompisar, jag heter Nicke. Och det bästa, vi har balkong. Det brukar man inte ha när man bor i stan. Om man lite kisar med ögonen och solen kommer från rätt håll så ser det ut som Toskana. Det här är sjukt litet. Det är nästan sådär, som, jag vet inte, sådär självmordsbox. Men vad vi försöker göra det bästa av det. Franskt 60-tal blandat med sådär grunge 90-tal. Ja, det här är kanske min stolthet, min bokhylla. Speciellt den här. Här är, utan det saknas två manuskriva sådär August Strindbergs samlade verk. Det är min absoluta favoritbok, Ingmar Bergmans självbiografi. Vatterna magiska. Och sen såklart min Harry Potter-samling. Jättefin. Det är min Burana-samling. De är jättebra. Man får inte sådär urholkade ledar när de är sådär flytande. Får man äta sådär vanlig aspirin eller sådär vanlig Burana 400 så får man urholkade ledar. Min mamma sagt som är farmaceut. Men här är ju min kära dator. Jag har satt fullt med tarro på den därför att det blir ingen skäl av den för den ser spolgogare ut än vad den är på riktigt. Jag är singel. Och sen min stolthet. Min fluga. Tada! Den är jättefin. Det ser ut som Hannibal Lecter i käften hela sommaren. Ja, det här också är en av mina stolta saker som jag har. Den här hajplippisen. Det är min kompis som har ritat det så jag måste väl hedra henne. Jag blev full på min Coca-Cola. Jättebra. Den har jag googlat den.